ursäkta. Det skulle vara någon form av paddelevent här. Har du sett några kajaker? Inte en surfsnygg. Nej. Nej, det verkar svårt. Det är ingen som... Är någon som har räknat hur många det är? 115 har de sagt. Alltså, om det är det nu, det vet jag inte. Men 115 var det som max. Det är... Ja, rekord. Det är lite... See you on the other side. Nej, har du klockat på maxhastigheten? Nej. John är ju drönarutrustade. Han ligger ovanför och så kan han gå under. Ja, men jag hakar på dig då. Paparazzi.
crazy will get you eventually. Thank you for watching. If you like this video, please like and subscribe in order to help others find the information on this channel. Stay safe out there and happy paddles!